Annars bananas. Ska jag bli sån nu? Jag sitter i bilen. Han sitter i bilen i en YouTube-video. Nej, jag kör inte. Lyssna. Jag tänkte jag sa att jag... Mr. Sharkface. Eller han heter inte Mr. Sharkface. Men man ska ära dem. Fina, trevliga Mr. Sharkface ska göra en video ikväll. En riktigt sån rolig jävel. Han bestämde sig för att han struntar i hur det är värde och vad det är. Det var länge sedan att ni fick se en massa trevliga smällare. Han kommer även ha en annan gästspelare med sig som har en hel del... Sharkface kommer bara köra smällare, men den här personen han har med sig har en del andra sorters små kvartersbomber, raketer och sånt som han vill smälla av. Så jag tänker att det blir en blandad. Men nu är min fråga här. Vill ni att han livesänder den? Eller vill ni att han gör en video? Den kommer ändå läggas upp så, men ibland kan det vara roligt liksom att man livesänder den och då kommer ni kunna interagera. Det kanske inte kommer finnas jättemycket tid att svara på livekommentarer, men kanske lite grann liksom. Men jag tänker, jag lägger upp den här och så får ni kommentera. Och så de som hinner kommentera. Jag skulle räkna med att det blir ungefär, jag vet inte riktigt vad klockan är just nu. Jag ska kolla. Klockan är 17:30 ungefär. Där blev det klämmat med den lilla musiken. Nej, 17:30 ungefär är klockan. Jag tror han skulle kunna tänka sig. Jag tror han kommer vilja köra typ vid 8 något sånt. Vid 8 ungefär kommer han nu köra ish. Så om ni vill se den live. Eller om ni vill att det ska bara vara en video som läggs upp sen. Ni kan väl kommentera. Så får vi se vad han kommer vilja köra. Men det är ju alltid roligt att köra live om folk sitter och kollar. Annars spelar det ingen roll liksom. Fördelen med liven är väl också att han kanske kan smälla mer drut på den. För att det är skillnad på att köra en live-video där du smäller massor och du kan hålla på gången längre tid och folk sitter och hej och det kanske kommer in mer och mer om man kommenterar och det är roligt. Än att du gör en video som du känner att du blir stressad över att den blir för lång. Så att folk inte pallar kolla. Så att ni kan väl förhoppningsvis kommentera. Så om ni vill se en live-video ikväll eller inte. Får vi se vad det blir. Så har vi. Hej hej.